Ja men hallå då, den är tillbaka med lite mer Metro Last Light. Och vi är tillbaka i apokalypsvärlden. Och what the fuck. Det börjar som total kaos på en gång. Det var ett ganska bra tag sedan vi spelade senast. Och om jag kan döda den här så kan jag prata ordentligt. Kom igen. Fuck you. Fuck you, ditt monster. Åh nej. De är överallt. Nej. Låt mig vara, tack. Vad fan spyr de på mig också? What the fuck? Sluta spy på mig. Kom igen, fuck you. Vill du också bråka, kom igen. Vad fan? Vad är det för gigga? Jag vet inte om han spyr eller inte på mig. Vi har i alla fall fått igång den här. Jag tror vi har fått igång allting, eller? Kom igen. Oh shit, oh shit. Okej, okay. Okej, okay. Så vi ska i alla fall över träskmarken. Men vi måste döda den här besen först. Hallå? Snäll monster. Okej. Åh nej, nej. Åh jäklar. Jag tror dinosaurien anföll den. Åh, han är på min sida. Tack dinosaurie, antar jag. Äntligen någon som hjälper mig. Kom igen. Hur mycket tål den här jäveln? Just det, bitch, spring iväg. Jag tror vi klarar oss relativt bra faktiskt. Okej, okay, har den här gått igång eller? Kom igen. Antar vi får knuffa på den igen. What the fuck, kom vi inte längre så här? Jo nu, okej okay, nu, jag tänkte väl. Så den där var lite småläskig ändå. Men i alla fall, jag är lite småtrött idag när jag spelar in. Så jag kan vara lite halvseg. Men jag vaknade i alla fall ganska mycket av det där monster, måste jag säga. Så det är rätt lugnt. It's all good. Okej, okay, det ser ut som vi klarar det här. Det var, ja, vi hade inte alls mycket kvar att göra från förra gången. Vad får gången där? Hämta lite bensin. Det var typ allt vi gjorde. Någonting säger mig ändå att det där monstret inte var bland de största vi kan möta. Vi kommer säkert möta några ännu större. Och det gör mig fett nervös, om man ska vara helt ärlig. Som tur var så var dinosaurien på vår sida, vilket inte händer ofta. Att ett monster är på vår sida, vilket är... Åh nej. Okej, jag ska nog croucha ner här. Okej, jag vill inte skjuta. Matte meningen, fan, det är någon monster här. Fett snuskig träsk där ändå. Jag antar att vi måste göra allting vi kan för att fixa situationen. Just nu, alltså fattar man skulle vara här på riktigt. Jag skulle fan vara skiträdd vid det här laget. Åh nej, måste vi gå av här? Jag antar det. Okej, okay, så länge verkar det lugnt. Det är fint ställe då. Åh nej, jag hörde något. Okej, okay, jag tror vi drar vidare. Det är säkrare så. Massa små jävla insekter överallt. Törs vi ens... Okej, okay, byt filter. Nej, inte. Åh, vilken knapp var det igen? Det var inte där, det var där. Ja, sådär. Okej, okay, nu har vi bytt filter. Åh, hallå folk, läget? Fuck off, de här är ju sämst, som dör på en kula då. Vad fan, har du damp eller vad gjorde han för något? Okej, okay. Det är lugnt. Så, jag antar vi kan dra vidare. Nej, det är alltid länge sedan jag spelar som vanligtvis. Det blir så, det blir många uppehåll. Jag har många serier just nu, det är svårt att hålla koll på allting. Plus att jag inte haft jättemycket motivation till YouTube överhuvudtaget. Men, ja. Jag spelar in när jag känner för att spela in helt enkelt. Let's go. Vad har vi här uppe för någonting? Vi måste undersöka. Gammal tvättmaskin, det är trevligt. Hallå? Oh! What the fuck? Jag tror vi klarar oss. Det var bara en bokhylla eller någonting. What the fuck? Okej, okay, health kit. What the fuck? Är det någon... Ja, oh, där är det någonting. Är det ammo eller? Oh, kikare. Vad grymt. Oh! What the fuck är det för ställe för dem ner till? Okej, okay, det börjar rätt smått läskigt här ändå.
Vart är hon någonstans? Jag hör henne. Åh nej, bort från mig. Bort från mig. Jag letar efter en bitch, det är lugnt. Ni behöver inte attackera mig, jag har inte gjort det något. Men om ni väl attackerar, skjuter er, då jävlar. Vart kommer det där ljudet ifrån ens? Jag har ingen what? Fuck off! Bort från mig! Jävla jävla... Okej, de slåss mot varandra också. Så tydligen så dinosaurierna är inte på monstersernas sida. Ganska intressant. Okej, det här stället tycker jag verkligen inte om just nu. Jag tror vi ska gå runt här kanske. Tror jag hittar rätt väg? Det börjar bli lite klurigt att hitta rätt vägar för någonting. Ja, och allt sånt där, men... Hallå, är det något snuskigt här? Oh shit, fantastiskt. Allt vi behöver är de här jävlarna igen. Kom igen bitch, du kan inte attackera mig. Jag har en shotgun, jag är inte rädd för att använda den. Ja, oh, skicka dina vänner också. Jag bryr mig inte, jag kommer ta er allihopa. Gillar dig med bitch. Säg godnatt, okej, ni är lite väl många nu. Vill ni fuska så varsågoda. Fuck off. Kom igen bitch. Men du med. Okej, jag behöver få ont på... Nej. Vad ska vi nu göra? Jag har fan inget ammo kvar. Vi måste hitta ammo. Det är typ nästa prioritering. Finns inga ammolådor någonstans. Kom igen, ge mig en enda ammolåda. Vi måste kolla här borta. En gammal övergiven lastbil. Det vill jag Okej, det var bara jag. Det är lugnt. Finns inget ammo här. Okej. Fantastiskt. Vi har 10 kulor kvar. Jag har ingen aning om hur vi ska klara av det här nu, men... Det får gå som det går, antar jag. Det får gå som det går. Okej, så kommer du från ingenstans. Men vad trevligt. Oh, shit! Jag har inget ammo. Hur ska jag kunna ta dig? Kan inte vi prata om det här? Oh, jag har kastkniv i alla fall. Åh, nej. Nej, okej, det är slut på kastknivar. Allting är över. Jag har ingenting att göra. Måste jag kniva i all den här nissen nu, eller? Är det seriöst allt? Okej, ta det lugnt. Kom igen, det måste finnas någonting du vill ha. Man säger som en ostmacka eller något. Kom igen, snälla. Okej, fuck you då. Kom igen. Dö, kniva honom. Var fan är dinosaurierna när man behöver dem? Okej, ge mig lite liv, tack. Det känns inte bra det här. Ammo, någonstans. Yes. Hittar ingen ammo. Jag hittar ju fan ammo. Tydligen inte på de här vapnen i alla fall, så det är bra. Fantastiskt, kul, bra. Fuck you. Yeah. Okej. Liv. Fuck off. Dö, tack. Kom igen, snälla, bara dö. Kom igen, lägg dig ner och dö, det är över för dig. Okej, det är över för mig, Okej, jag har sista livet nu här. Det är inte okej. Det är mitt sista liv. Alltså, fan. Åh, vad ska jag nu göra? Okej, jag antar att jag får cirkla runt. Försöka leta efter någon ammo. Men, fuck you. Kan man ens döda den här jäveln? Nej, kom igen. Inte byta filter nu också. Som att vi har tid att byta filter nu. Kom igen. Ja, jag tycker det är en bra idé. Vi jagar av ett stort monster, vi byter filter. Varför inte? Kom igen. Okej. Det är lugnt igen. Det är lugnt. Ja. Nej. Ditt fanskap. Kom igen. Okej. Vi blir vägda. Såklart. Vi blir vägda. Vad annars? Det är klart man blir ägd. Okej, vi antar att vi får starta om där och se hur det går då. Fantastiskt spån. Så det vi vet nu är att vi måste spara på ammo. I alla fall. Det är någonting som vi verkligen vet. Och jag hittar lite ammo här. Tack och lov! Hur kunde jag missa den? Okej, vi tar upp ammo från den här stubben också. Så att vi har. Jag tror vi är ganska utrustade nu. Nu behöver vi bara... Ta de här jävlarna. Nu vi kan kniva i all de här. Kom igen, bitch. En, två.
Jag är ledsen, apjävlar, men behöver allt ammo jag kan ha. Okej, okay, jag kan inte skjuta. Okej, okay, jag måste skjuta dem. Medkit. Hallå. Kom igen, bitch. Fuck off. Nej. Nu fuskar ni igen. Kom igen, sluta fuska. Okej, okay, var den sista jäveln. Kom igen. Jaha, det är du kvar. Vad fan, hur många är det nu då? Har ni hämtat era bröder också den här gången, eller vadå? Verkar som det. Okej, okay, vi har i alla fall mer ammo än förra gången. Vilket känns ganska lugnt. Nu får vi hjälpa och beredd här. Okej, okay, där kom du från ingenstans. Fantastiskt. Ja, upp. Fuck you. Ta mina kastknivar. Okej, okay, ni reagerar inte ens på kastkniv, det är bra. Fuck off. Okej, okay. En kula, händer ingenting. Fuck off. Fuck off. Jag måste springa, eller? Kan vi göra det? Kan man gå här? Ja, det gick. Var är den? Var är den? Okej, okay. Spring. La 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 la. Okej, okay, vad kul att träffas, ha det bra. Okej, okay, den här, den här, den här. Nej. Ah, fuck my life. Det här kommer bli omöjligt. Hur ska vi kunna klara det här?